Sen urminnes tider har vi människor strävat efter att föra vidare vår kunskap och erfarenhet. Successivt utvecklade vi verktyg för att bättre kunna överföra denna kunskap till nästkommande generation. Genom historien utvecklades dessa verktyg från grottmålningar och runor till penna och papper. Och idag, med ankomsten av digitala enheter och internet, har de primära verktygen i vårt vardagliga liv förändrats. Problemen vi står inför idag är att skolan, världens grundutbildning, inte är anpassad för tekniken vi utsätts för dagligen. Om vi tittar på utvecklingen i klassrummet har metoder och verktyg inte förändrats mycket under de senaste 1000 åren. Samtidigt som vi lever i en konstant utvecklande värld utanför skolans väggar. Denna iBook visar på hur vi med iPad som den främsta läroplattformen kan överbrygga klyftan mellan klassrummet och världen utanför. Såväl som ger elever och lärare en spännande ny teknik som möjliggör innovativa problemlösningar, läroplansintegrationen och multimediaprogram. Vår vision är att tablet computing kommer revolutionera klassrummet och engagera elever på ett sätt som aldrig varit möjligt förrän nu.